Hej på er och ytterligt välkomna till en jättetrevlig fredag med mig och Jakob. Mm -hmm. Vi ska prata om hårdvara, för det här är fredagspanelen, del 174. Det är helt otroligt att det är så många delar. Som Snart är det 200. Ja, vi måste ju göra någonting kul till 200. Vi sa det till typ del 100 också, då blev det ingenting. Och till del 150, men 200 låter som en fin och jämn siffra. Ja, men det är nummer, alltså siffran 2. 20 år. 200. Exakt. Det är, ja, men de det är stora grejer. Till den mallen vi går efter ja. helt enkelt. Inte 10, inte 100, inte 1000. utan det är 20-tal som gäller. Hoppas ni hade en jättetrevlig påsk och att ni hann eh, bygga en dator, spela spel eller vad man gör på påsken. Jag var på landet, eh, elen pajade och vattenpumpen gick sönder så jag fick bära vatten halva den helgen. Du fick alltså vila ut ordentligt. Verkligen. Ja, jag fick äta väldigt mycket ägg och godis i alla fall. Mm. Så det var i alla fall någonting. Ja, jag var i Bollnäs. Eh, Ja, vi kan ju skratta åt det. <laughs> Bollnäs alltså? Ja. Ja, men det låter trevligt faktiskt. Ja, men en fin stad. Eller, ja. Det är ett ful, men det är ett trevligt ställe att vara på. Det ja, där har jag faktiskt aldrig varit. Nej. Men eh, det här konceptet med Meet and Geek får ju mig att bredda mina vyer för Sverige, lyckligtvis. Så mm. jag får besöka alla de här städerna som jag någon gång har sett på en karta. Typ eh, Skellefteå och Växjö. Ja. Ja. ja, exakt. Men jag tänker att vi kan ha Meet and Geek i Bollnäs någon gång då? Det finns ju en på gång faktiskt. Ja, det är så? Alltså. Ja, ja. Så som arrangeras av en medlem. Väldigt spännande. Ja, det ska bli kul att se. I hårdvaruväg så tänkte jag att vi skulle börja med att vaska av lite saker. Men det vi kommer att prata om är dels Geforce GTX 1650, mm. vilket är det här nya budgetkortet från Nvidia. Även kallat Boring AF-kortet här på kontoret. Vi kommer även prata om Intels svårigheter att gå över till 10 nanometer, ett väldigt hett ämne i många fredagspaneler. Men det har lyfts upp lite mer uppgifter där som talar för att det kommer dröja ett tag innan vi på stationära datorer får 10 nanometers processorer Och sist men inte minst kommer vi givetvis prata om Samsung Galaxy Phone, som är en fold, menar jag. Ja. Galaxy Phone, fold. Foldgate. Precis, Foldgate. Och att de kanske gick sönder hos recensenter och det som följde därefter. Men jag tänker att vi börjar med att vaska av det första här, GeForce GTX 1650. Det är ett sådant kort som vi kanske egentligen inte hade tänkt att testa. För att det är ett, väldigt, ett instegskort. Men grejen är att det lägger sig så pass högt upp i prisklassen att det ändå, och prestandamässigt, går att köra i vår nuvarande testsvit. Så vi valde att köra ändå. Dock inte på lanseringsdagen för första gången av en helt enkel anledning. Att Nvidia valde helt enkelt inte att släppa drivrutiner till de här korten förrän själva lanseringen hade skett. Och det är ju extremt ovanligt för grafikkort. Mm. För vår del i alla fall. Vi får ju nästan alltid drivrutiner åtminstone 4-5 dagar innan lanseringen. Det var ju inte det liksom att de höll oss på halster på något sätt som de brukar, utan det var typ att nej, men ni får inga drivrutiner innan lanseringen. Punkt. Och de sa samma sak till alla medier globalt vi jag förstår det som. Det är extremt konstigt och hela Meddelandekedjan kring det här kortet var också extremt konstig. Vi fick ingen förinformation egentligen utöver ett e-mail med en sammanställning. Typ, så, ah, vi lanserar 1650 nu på tisdag. Det kommer ha så här många kärnor och kosta så här mycket. Fråga någon av parttillverkarna om de vill skicka ett kort. Ja. Det känns verkligen som att vi, de bryr sig inte ett dugg om den stationära versionen av GTX 1650. Utan de verkar mer bry sig om den för bärbara datorer, för gaming laptops. Liksom. Mm. För det var verkligen inga slides, inga bilder, ingenting. Det var bara ett plain white mail med text i. Ja, typ det tristaste jag sett någonsin. Men GTX 1650 i alla fall, det baseras, hör och häpna, på arkitekturen Turing i sin mest nedskalade version hittills. Grafikkretsen TU-117, 896 CUDA-kärnor, 4 GB, GDR 5 på 128-bitar bred buss. Så inte jättemycket minnesbandbredd, inte jättemycket beräkningskraft överhuvudtaget. Det som ändå nice mot 1050, 1050, 10, men det är någonting, så so är det att 4G är standard. Ja, det, det är ju faktiskt ett, ett steg upp om man säger så. td fanns är 2G och det räcker ju inte i dagsläget. Nej, det gör det inte. Inte ens för tusen spelande med låga inställningar i många fall. Exakt. Och någonting som Nvidia trycker lite på också just med GTX 1650 är att det har en TDP på 75 watt. Vilket innebär att det kan drivas på bara PC-express-porten. Och det är ändå ganska nice för den som bara vill kunna droppa in ett kort utan att behöva dra några kablar från nätaggregatet. Man kanske uppgraderar någon gammal dator som inte har sådana kablar framdragna, någon form av OEM-bygge eller mm. uh, Dock finns det ju ett, ett visst problem där, att merparten av korten som släpps nu har faktiskt 6 pins strömkontakter. Uh, faktiskt båda de korten som kom till testlabbet har det. Och så här Ja. kylare. Ibland uh. på den här längan också. Precis. Uh, och riktpriset är från 1749 kronor. Vilket också är ganska mycket pengar, sett till uh, beräkningskraften hos det här kortet. Uh, Restriktionen har, när vi spelar in det här, inte rullats ut från vår del. Vissa andra sajter har redan fått ut dem för att de valde att lägga resurser på det. Vi valde att prioritera ner det för att dels att det är ett väldigt, ska man säga, det är inte ett så svekigt kort. Det är inte så många på Sweclogger som är jätteintresserade av 1650, vilket vi har märkt när vi har skrivit nyheter om det. Så vi valde att vi kör ut det under veckan, men vi kommer inte lägga liksom en natts arbete på det. Om man säger så. Uh, men Kenneth håller på att slutföra recensionen här ute nu och vi ska köra ut den uh, ungefär i samband med att fredagspanelen rullar ut också. Mm. De två korten som vi fick in från IWEGA och Gigabyte, det är ganska dyra grafikkort. De ligger runt 2200 kronor båda två. Det är en bra bit av 1 749. Och de korten som ligger på det är typ, man kan räkna det på mindre än en hand ungefär. Det är inte många kort där ute. Uh, prestandamässigt, det är snabbare än ett 1050 Ti. Hör och häpna. Det är jättebra. Uh, Problemet med 1050 Ti är att de korten ligger fortfarande jättehögt i pris från när grafikkorten boomade upp efter mining-boomen, om man säger så. Uh, och har fortfarande inte liksom gått ner. Så de ligger runt 2000 spänn och det är ett skitdåligt köp för 2000 spänn. Någonting som däremot har rört sig nedåt är AMD's RX570 som går att ta på runt 17-1800 spänn. Mm. Och det kortet, det är bättre än 1650. Ganska markant bättre skulle jag säga till och med. Det AMD däremot inte har i energieffektiviteten. RX570 drar ganska mycket mer än ett uh, 1650. Så om man lägger in det i om man eftersträvar hög energieffektivitet och låg värmeutveckling så kanske inte RX570 är det bästa valet. Men det känns fortfarande som det finns bättre val än 1650 där ute. Det är ju sällan som man, har, som man är liksom begränsad sett uh, till värmeutveckling. Ja. På det sättet att man inte kan välja ett 570 av ett 1650. Exakt. Och sen finns det andra parametrar i räkningen där också. Om man tittar exempelvis på de här partnerkorten vi testade för 2200 spänn. Tittar man exempelvis på många kampanjer ute i butiken nu och så kikar man på RX580, ett väldigt populärt mm. grafikkort, där både, Väldigt många 4-gigs-varianter ligger ju runt 2000 strax över 2000 spänn. Men det finns även många 8-gigs-varianter där ute som också ligger runt 2 23 2, 2 3. Och de korten, då ska vi inte ens prata om hur pass mycket snabbare de är än 1650. Det är verkligen ett oerhört mycket bättre köp än 1650. Så jag har väldigt svårt att se vad poängen är med 1650 till den här prisklassen. Nej, det är för dyrt. Det är alldeles för dyrt. Det behöver gå ner med åtminstone 500 spänn, mm. skulle jag säga. Och då ser jag en poäng med det. Men som det är just nu, det var helt poänglöst. Det ryktas även om att, eller ryktas, det verkar vara bekräftat om de har sänkt priset på 570 till 149 USD också som ja. standard. Men det är väl troligtvis eh, alltså ett 570 med 4 gig minne, men ändå, där är lägre än 1650 som har ett rekommenderat pris på 179 USD tror jag. Ja. Så om de har verkligen positionerat 570 mot det kortet och andra kattar och ge hög standard. Eh, så ja, det här kortet känns väldigt Alltså i sig är det på engelska men det, som du sa, priset. Det är ju för högt. Det är för högt. Jag menar, som många ofta säger, det finns inga dåliga produkter, bara dåliga priser. Mm. Och så är det ju absolut. Och, jag menar, ett kort i den här prestandaklassen, det har ju definitivt en plats på marknaden, men inte för 1750 kronor. Nej. Och absolut inte för 2200 kronor. Det är ju bara helt bananas egentligen. Och då är inte ens de här korten som har kommit in så här jättebra, kylarna är inte så här, åh, oh, de är jättetysta, utan de, de är sådär. En stor aluminiumfläns typ, Ja, exakt. På. De har ju uppenbarligen sparat in väldigt mycket på kyllösningar på de här korten, mm. även om de ser väldigt maffiga ut. Och mannen på hjärtat, de behöver ju inte så fet kyllösning heller. Vilket är märkligt då när de släpper jättestora kort med jättestora aluminiumflänsar utan heatpipes och jättemycket tomt utrymme. Ja. Världens det kretskort. Det är, är konstigt, det, är, ja. det är väldigt konstigt. Sen är det andra saker med den här 1017-kretsen som också är lite lustigt. Exempelvis då, om man tittar på de andra korten mm. i 16-serien med 1016. De har ju, får ju exempelvis den här mm. nya videokodaren från Turing-arkitekturen. Som prisas ganska bra. Den, den är ju både effektiv och ger bra bildkvalitet. För, ja, med ganska små kompromisser om man säger så. Men den bärs inte över till 1017, utan här använder man istället videokodaren från Volta som är då en äldre variant som inte alls är lika bra som Turing. Så det är många saker som man har liksom skurit bort, förutom den rena beräkningskraften, så även funktioner har fallit bort. Mm. Vilket också är tråkigt i den här prestandaklassen, där man kan tänka sig att folk vill spela lite simplare spel, som med, say, Fortnite, och kanske streama samtidigt. Och då kanske man vill ha de resurserna som finns i den här nya NVNK-kodaren. Äh, eh, konstig lansering, eh, blir inga utmärkelser för 1650. Vi får väl se om Nvidia någon gång framöver kommer att dumpa priserna på de här korten. En vet. De kanske inte behöver. Ja men samtidigt, ja, ja, jag är jättesvårt att se vem som köper de här. Jag, jag, kan, inte, jag kan inte se någon köpa dem. Ja, om man kollar på andra länder där korten i prisklassen är populära ja. så är AMD ja, kort, kort och gott det bättre valet. Ja, det är så. Det, är, det är, alltså, jag går inte är... se något annat. Jag tycker RX570 jättebra, val, exempelvis. Mm -hmm. För att man får ta på det för runt 1700-1800 spänn. Och samtidigt så kan jag också tycka att om man ändå ska lägga 1800 spänn så skulle jag kanske lägga till några hundra lappar till och få ett RX580. Ja. Det, är, det, är, det, är det är inte som att det är dubbelt så snabbt som det rx 570 men det är fortfarande starkare grafikkort. Liksom. Jag tycker 580 ligger i en väldigt fin sweet spot just nu, strax över 2000 spänn. Mm. Det är ett jättebra köp för den som vill ha mycket spelprestanda för pengarna, helt enkelt. Uh, I samma veva lanserade även Nvidia 16-serien för uh, bärbara datorer. Så 1660, 1660 och 1650. För att kunna bygga bärbara speldatorer vid en lägre prispunkt helt enkelt. Mm. Och där maker de här lite mer sense kanske. Ja, för här går ju 1650 som ersättare till 1050 och 1050 t i tanken. Ja. Och det Nvidia sagt här är att det kommer finnas bärbara speldatorer med 1650 från 799 USD. Ja, just det men runt 8-9000 kronor i Sverige. Det skulle jag ändå se ett bra pris för grafikkortet med en äh, kraftfull CPU som det kommer ihop med mm. från AMD eller äh, Intel eller har det stått som. Ja, precis. Äh, 1000-atopskärm, äh, primärminne, lagring. Alltså, ja, man får liksom ett helt paket för en hyfsad pris, prislapp. Äh, så där tycker jag att de här korten verkligen äh, ja, men De är hemma här. Ja. På ett annat sätt än i stationära. Då, här märks ju inte konkurrensen på samma sätt som i stationära datorer med grafikkort. Nej, för här kan ju inte AMI konkurrera. Nej. Eh, de, ah, för att de inte, har, de inte är så energieffektiva som behövs. I en bärbar dator så är det verkligen energieffektivitet och FPS per watt om man vill som avgör om det är bra att sätta in bärbara eller inte. Och där har ju Nvidia sedan ett antal år tillbaka övertaget. Så det där är ju alternativet Nvidia och Nvidia eh, i väldigt många fall. Mm. Det finns ju ett fåtal undantag som många är duktiga på att påpeka, men de datorerna säljs inte Nej. och ingen, ingen bryr sig rent krasst. <laughs> Även åt försäljare vilket gör det svårt att få en sån dator. Ja, men det är ju så faktiskt. Men så. Äh, ja, så att, jag sa att jag tycker de ser jättebra ut på pappret för bärbara datorer, stationära, så är det som du säger, det är inga dåliga produkter, det är dåliga priser. Ja. Så, nu kanske vi aldrig mer behöver snacka om 1650, eller a ja, till 1650TI släpps. Mm. Ja, då, då kommer powern liksom. Med ett riktpris från eh, 2249. Ja, oh, fan nej. Jag vill inte <laughs> vara med längre. <laughs> Vi går in till andra glada, nej det är inte så glada nyheter. Men, eh, nästa rubrik handlar ju först och främst om Intel och eh, deras övergång de från 14 meters tillverkningsprocess till 10 meter. Och det som man snackats om innan är att de ska ta klivet över till 10 meter nu i slutet på året, lagom till jul. Och det blir ju då med Ice Lake-familjen. Och då är det då främst till bärbara datorer. Ja. ja. Eh, det handlar alltså om Ice Lake U, som den kallas. Eh, det är CPU CPU på 15 watt med fyra kärnor, nya Gen 11-grafiken som ska vara rätt mycket snabbare än den som finns idag. Eh, och det ser ut som att den är on track för lansering till slutet av året i tillräckligt stor volymer för att det faktiskt kunna kalla mm. det lansering. Till skillnad från i 3 8121 u där de fick ja, inaktivera GPUn sänkt klockfrekvenserna och den drogs ner i ändå och det var verkligen så här paper launch för att bidra investerare typ. Så alltså det är på gång. Eh, sen så har jag läckt ut en roadmap som Intel har skickat till Dell och det här är en, det här är en speciell roadmap som anger vilka volymer, eller alltså Intel, vad Intel kan lova Dell att leverera. Och i den här så kommer Ice att ut under andra kvartalet i år. Vilket betyder att de kommer skicka ut till Dell och de kommer bygga in i sina datorer för lansering lite senare. Det som är intressant är att på väldigt mycket på bärbar front så är det fortfarande 14 anometer som dominerar. Mm. De kommer fortfarande släppa Comet Lake med sex kärnor på 15 watt. Och hur mycket de flottrar vill jag inte veta. <laughs> ja. Och samma för, på, på standardfronten kommer släppas 8 och 10-kärniga. Ja. Alltså på 45, 45, 45 TDP för bärbara speldatorer. 10 kärnor alltså, bärbara speldatorer? Mm. Alltså det känns ju bara så här, ja, men vi har massa kärnor, men de kommer ju verkligen Alltså de kommer ju trottla helvetet. Ja, verkligen. Ja. Och sen nästa år, eh, andra kvartalet, så kommer Tiger Lake som uppför till Ice Lake. Och det här är bärbar, fortfarande och fortfarande 15 watt-klassen. Så ja, 10-00 meterlyst liksom, med sin frånvaro i väldigt många segment. Sen när man kollar på stationär front eh, så blir sådana här roadmappen inte ens planer fram till fjärde kvartalet 2021. Inte en enda produkt på 10-00 meter. Det är helt det behöver jag vara väldigt förvånad över. Mm. Alltså jag, jag förstår ju att de kanske inte prioriterar stationära datorer i första hand. Utan de vill ha ut 10 nm först till bärbart. Men just att det skulle dröja hela vägen till 2021 eller slutet på 2021 mm. med 10 nm för det, är, det känns ju jättekonstigt bara. Verkligen. Ja. Eh, istället så är det lite nya produkter som har dykt upp. Comet Lake som är känd vid det laget egentligen. Eh, det blir ju som jag pratade om, upp till 10 kärnor Och eh, allting pekar mot att det är fortfarande är arkitekturen Skylake. Så det blir ju femte iterationen av Skylake. Spännande. Verkligen. Nej, det är sjukt. Det är oerhört tråkigt <laughs> faktiskt. Men vi får se om de har lyckats optimera sin tillverkningsteknik lite till för att få lite mer energieffektivt. Ja. Kanske klara 50 megahertz högre. Kanske det kanske. Ja, ja. Nej, ni har ju inte satt <laughs> Sen är det 2021 tror jag. Så ja. är det är ett helt nytt k-namn. Rocket Lake. Det har vi inte hört förut. Nej, Rocket kommer efter kommet. Just det, ja. Nej, det är så det är. Ja. <laughs> Och Här talas det också om upp till 10 kärnor på 14 meter mm. med stöd för PCI Express 4.0. Mm. Och med tanke på att Rocket Lake ändå ligger långt borta så skulle det kunna vara så att Intel har portat en av sina faktiskt nya arkitekturer på 10 meter. Sunny Cover i Ice Lake, Willow Cove nästa som sitter i Tiger Lake. Eh, det är möjligt att någon av dem har kommit över till 14 meter. Det är också möjligt att det blir Eh, sjätte generationens Skylake, med exakt samma IPC, exakt samma feature-set, exakt samma... Ja, precis. Eh, förhoppningsvis blir det inte så. Mm. Men det som är mest intressant är att fram till fjärde kvartalet 2021 så finns det inte en enda produkt 10 för stationära datorer. Hur ser roadmappen ut för om man jämför dem med AMD? De, de går ju över till 7 meter nu i, i sommar. Mm. Uh, hur ser det ut framöver då? Om vi tittar på 2021, är de, är de insteg på 5 nm då eller uh, fortfarande 7 nm plus? Uh, det vet vi inte. Det, vi vet att nästa år ska de släppa sen 3. Det uh. ska på 7 nm plus som är TSMCS. optimerade teknik Just med det. högre transistor täthet och uh. högre energieffektivitet. Uh, året därefter så är det tänkt att de ska släppa sen 4. Och den designen ska vara så gott som färdigställd. Uh -huh. Men vi vet inte vilken teknik det handlar om. Uh, okay. uh, jag jag sätter 50-50 om de kör 700 meter plus, någon ytterligare förfinad variant eller 500 meter. Ja. med Den generationen. Och då pratar vi alltså om 2021. Sen 2022, vilket är då Intel förhoppningsvis släppt in någon för bärbara, ja. eller stationär media. <laughs> eh, då bör AMD ha gått över 500 meter för alla sina CPUer ja. och även grafikkort. Så AMD har ju ett, eh, alltså om det här stämmer och inte eller inte håller på informationen till Dell, är är en av sina viktigaste partner, vilket känns rätt osannolikt. Det känns väldigt osannolikt. Ja. Så kommer jag använda att göra guldläge kommande två år i alla fall. Ja, verkligen. Oh, shit. Ja, det är... Jag blev extremt förvånad när jag såg den här roadmappen. Alltså. Ja. Det... Jag hade väntat mig någonting på 10-10 någon meter nästa år för stationära. Alltså Ice Lake eller någonting som faktiskt efterträder skylake arkitekturen ja? För den är ju verkligen till åren. Och det är så tydligt att Intel har slagit det i tak där alltså energieffektiviteten eh, det är bara försvunnit. Oh. Och processorerna har kommit upp till 5 GHz. De kan liksom inte krama ur mer inom en rimlig tdp budget Nej. Men så är också tydligt att inte prioritera stenhårt på 10 meter. För idag så har eh, Intels VD under en eh, kvartalsrapport sagt att det går bättre än väntat på 10 nm. Eh, volymmässigt och, och med, med ut speciellt. Och nästa år ska de släppa Ice Lake SP som alltså deras serverplattform. Ja, ah, just det. Det är ju förståeligt för på något sätt. Att de prioriterar serverplattformen. Mm. Speciellt då nu med, med AMD och, och Roam som kommer i, i sommar liksom. Ja, för där vill, Intel vill inte ta om det som sim-server. Nej. För där finns, det är där pengarna finns. Ja. Eh, och om AMD bara får en liten del av kakan så blir det jättemycket för AMD. Och för Intel är det en jävla prestigeförlust kan man säga. Japp. Yep. Eh, och det är också där som Intel verkligen behöver en ny teknik. För deras eh, kretsar som har 28 kärnor, de är liksom så stora att de kan inte tillverka större kretsar. Nej. De måste, de måste ha en ny teknik för att kunna, kunna pressa in fler kärnor på en bit kisel. Det är som det här Frankenstein-skapelsen Cascade Lake, liksom, den AP-varianten. Ja just det. <laughs> som liksom var såhär, okej okay, vi kunde klämma in fler kärnor fast det görs med vissa kompromisser gällande TDP och ja. Det är ju ett, ett havsverk och ska säga, det är värre, värre, än, värre än vad det är gjort med Fred Ripper och eh, nuvarande Epic. Ja. De har ju tagit två stycken kretsar och satt dem i samma, eh, samma processorkapsel. Men det är ett, ett två, två system. Fast intryckt igen? Liksom. Ja. ja. Så det är en, det är en väldigt oelegant lösning egentligen. Men det är många kärnor. Verkligen. Det ser bra ut på pappret. 56. 56. Alltså det är väldigt intressant att se vad som händer nu framöver. Men det är, jag tycker det är jättetråkigt. Ehe, gör ont i NTS-hjärtat. Ja, Nej. men det gör ju det. Och jag menar, visst, det är ju jättekul att AMD att kan få moment och få ännu mer marknadsandel. För mm. det behövs ju eh, två starka aktörer på marknaden. Men samtidigt är det ju tråkigt om en aktör helt plötsligt bara tappar mark helt och hållet. För man vill ju se den här slagkampen fram och tillbaka som driver utvecklingen framåt. Verkligen. Och det kan också driva ner priserna oftast. Men det som, som jag tror kommer att lägga ett fördel för Intel om man ska hitta någon, någon ljuspunkt för dem, ja. vilket är rätt kryssat egentligen, det är ju att jag, jag tror att Intel fortfarande kommer att ha övertaget sett till IPC mm. och klockfrekvens även om det går ner till 700 meter. Mm. I alla fall nu med första generationens produkter på 700 meter. Så för om man är en gamer och man typ enbart bryr sig om spelprestanda så tror jag att Intel kommer att fortsätta vara det bättre valet. Däremot är det säkert guldläge för AMD och om Intel inte levererar snart stationära så har ju AMD i alla fall ett år till på sig att eh, knappa hem den här Uh, prestandaskillnaden som finns mellan Intel och AMD i, i spel. Men ska vi fler trådar prestanda så kommer vi inte bli helt omsprungna utan, utan dess like. Shit Ja. Alltså. Uh -huh. Fan, det är spännande tid nu alltså. Ja, men det, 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 det är ändå <laughs> väldigt kul att AMD är uh, ensam en de kan uh, knäppa Inter på näsan ja. och uh, ja, men verkligen slå inte på vissa fronter. Det är väldigt länge sedan det var så. Ja, man trodde ju inte det efter Bulldozer-lanseringen. Att vi skulle stå här nu liksom och bara, ja om det är verkligen... Och att AMD potentiellt med start i år har mer energieffektiva processorer än Intel. Det har inte hänt sig innan Conroe som inte släppte 2006. Så Det är roligt. Det är ett stort jäkla steg alltså. Nej, jäkligt kul alltså, verkligen. Mm. Uh, förutom uh, det här med 14 till 10 nanometer så är även Intel rullat ut uh, hela Core 9000-serien nu. Uh, dels för bärbara datorer men även för stationära datorer där resten av uppställningen nu har lanserats kan man säga. Ja. Och för bärbara datorer så är det upp till 8 kärnor då med en turbofrekvens upp till 5 GHz. Mm. Uh. Och för uh, stationära datorer så är uh, alla modeller det ryktats om i flera månader uh, utan k på slutet. Just det. Så det är lägre klockade, uh, lite lägre prissatta i vissa fall. Uh, Ja, en ersättare till 8000-serien. Ja. Det, det är inte så jättespännande, Nej. men det är klart att det är inga dåliga produkter och de behövs i deras line-up. Ja men så är det ju absolut. Och sen fortfarande det här mysteriet med de här KF-CPU med avstängd IGP. Keff. Ja precis, KEF ja. <laughs> Som har exakt samma MSRP som de med integrerad GPU. Mm. Jag tycker fortfarande det är såhär, okej, oh, okay. varför? Och vissa säger att jag ändå inte har ha GPU, den är bara i vägen. Ja, men den är fortfarande kvar på Kiesler. Ja, precis. Den ligger ju där under. Så. Ja, och den gör lika mycket nytta som om man köper en kod in i 9900K till exempel och stänger av i GPN i bios. Alltså, det är typ, ja men du får betala lika mycket och bli av med en feature som kan vara en fallback om din GPU går sönder. Ja. Det, bara, det känns bara som ett dåligt köp. Ja, det känns verkligen som att Det här är ju det är typ ojämnprodukter. Ja. Ja, säljer de säljer dem till konsument till exakt samma pris som de ordinarie k -modellerna. Det är bara jättekonstigt. Ja, det är extremt konstigt alltså. Uh, just det. Nya APU'na då, från AMD? Ja, de är ju uh, inte så jättespännande, men inte helt oväntat heller. Uh, I början av året släppte ju AMD sin nya Ryzen 3000-serie för bärbara datorer. Och det var ju inte med sen 2 inte 7 nanometer, utan det var uh, deras krets Ravenridge som tog över till 12 nanometer och döpt om till Picasso. Så det är uh, första generationens sen med tillägget plus. Så uh, marginellt bättre IPC, lite högre klockfrekvenser, lite bättre energieffektivitet. Men det är fortfarande samma sak som förra året egentligen. Så det här blir ju lite bättre varianter än 2400G och 2200G. Märket är 3400G och 2200G. Mm. Uh, och det då kommer jag utgöra budgetsegmentet i AMDs 3000-serie medans allt där över troligtvis blir sen 2 och 7 meter med flera kärnor. Och det som är USPen för de här är ju en integrerad grafikkrets. Ja, just det. Så det, vi fortsätter alltså på samma cykel som tidigare där APU egentligen ligger arkitekturellt en generation efter kan man ja. säga. Ja. Det ser ut att bli så i framtiden också ett tag till i alla fall. Ja, men AMD ja, behöver ju ha färdigt både sin CPU och GPU-arkitektur innan de kan integrera det i en ny krets. Ja. Eh, så de behöver ju få ut sen vill i alla fall har de färdigställda i labbet och kommit igång med kretsdesignerna för dem, alltså de som separata CPU och GPU innan de kan smälla ihop dem till en APU. Ja. Och om eh, inte om det ändrar hur de designar sina produkter internt så kommer det, APU alltid ligga lite efter. Sen kanske de kan stänga det fönstret lite grann i alla fall. Men eh, ja, jag var inte men Det är lite Såklart lite tråkigt, man vill alltid ha det senaste. Alltid. Ja men det är så det är, absolut. Har de sagt någonting om generationen som kommer efter? Ska den baseras på Navia eller har de sagt någonting om det? Eh, nej, det enda vi vet att nästa generation har k-namn Renoir. Renoir, alltså. Renault. Det är bara konstnärer? Ja. Ja, det ah, just det. Ja. Och eh, nästa generation efter, eh, vad heter det, Matisse som är sen 2700 meter, Soklam eh, 4, Jag ska heta Vermeer. Det är väl också en konstnär, eller hur? Ja du har bättre koll Nej jag vet inte. Eh, ni får rätta mig. Jag har dålig koll på konstnärer också. Så, ja. mm. är det, i, det händer saker på processfronten. Ja. Eh, hos Intel lite mindre, hos AMD det är väldigt mycket mer kan man säga. Ja, det, det, det är en ganska bra sådan <laughs> situation på process och marknaden just nu. Så, jag ser väldigt mycket fram emot den här sommaren i alla fall. Mm. Det ska bli jävligt kul att se vad sen 2 går för på riktigt. Verkligen. Någonting som kanske inte lanserades i sommar dock är Samsung Galaxy Fold som har varit en ganska stor snackis nu de senaste veckorna. Dels för att lanseringen var väldigt nära och dels för att den hade skickats ut till recensenter så att folk skulle få testa den och, och säga vad de tycker om den här första telefonen med vikbar skärm för konsumenter. Uh, och de stötte ju på lite patrull där det var många recensenter som, vars telefoner helt enkelt gick sönder, där skärmen la av på dem på ett eller annat sätt. Uh, vissa berodde på att de hade tagit bort den här skyddsfilmen som satt över skärmen, som man absolut inte fick ta bort, för då kunde skärmen gå sönder. Men det fanns tydligen ingen, ingen varningstext på de här recensionsexemplaren som sa ta inte bort skyddsfilmen. Det är klart man tar bort den då. Ja, men den såg ut som en skyddsfilm. Jag hade tagit bort den. Ja. Ja. Och sen har det även varit en, en del recensenter där skärmen helt enkelt har gått sönder, delvis, för att det har kommit in partiklar under skärmen, man har haft den i fickan eller sådär. Och det verkar som att tätningen mellan skärmen och själva hårdvaran är inte jättebra, alltid. Eh, och det här har gått så långt nu att ja, Samsung har givetvis tills fått tillbaka de enheterna så de kan kolla i sitt labb vad det är som har gått fel. Men de har även valt att skjuta på lanseringen av Galaxy Fold skarpt. Mm. På obestämd tid också. På obestämd tid, precis. Så det ser ju som det är just nu att eh, Samsung går tillbaka lite till ritbordet och eventuellt då designar om vissa aspekter av Galaxy Fold. Hur pass omfattande det blir, det är svårt att säga. Jag menar, produkterna är ju färdiga. De ligger i sina kartonger redo att skickas ut till konsument. Mm. Och man, det, det, det är inte så enkelt att man tar in produkten, gör en liten, liten, liten hardware tweak och släpper dagen efter. Nej. Den där måste det måste kvalitetssäkras. Sä alltså, det tar ju, alltså, det är ju flera veckor i bästa fall. Ja. Och det är ju någon liten skitdetalj, men ofta, alltså ledtiderna är ju så långa att det ser ju inte ljust ut. Nej, det gör det inte. Om de är inte utför ett mirakel, men bara det vet jag inte. Det känns ju som att den här lanseringen kommer glida en bit in på sommaren. Mm. Det är vad jag tror i alla fall. Jag tror att det är ett alldeles för stort jobb liksom, att göra den här helanvändningen och omdesignen. Och, och verkligen kunna känna att de kan garantera att de här inte, men det värsta som kan hända nu är att de tar tillbaka dem och gör någon snabbfix. Skickar ut till konsument och helt plötsligt när de här sålts då för 20 000 plus kronor. Folk sitter där med telefoner och skärmarna börjar gå sönder på löpande band. Det är inte riktigt den PR som Samsung eftersträvar efter den här Note 7-katastrofen. Mm. Så ah, det, det är ju, jag, jag trodde inte att det skulle vara så illa. Nej, och i kölvattnet av Note 7, som du säger, så är det här, det här är inte så bra för Samsung. Nej, det är det inte. Eh, några som däremot eh, fiskade upp, fixade upp en, en lur innan. Det var bra. <laughs> innan de valde att liksom plocka bort alla telefoner var iFixit som är kända för att äh, strippa ner lurar och plocka isär dem för att se hur lätta de är att reparera, hur konstruktionen är på dem. De brukar också kolla sig, ah, men det här ser hållbart ut eller inte. Mm. Äh, och de hittar en hel del olika saker som de gav nedslag på när det kom till just äh, skärmkonstruktionen då, ihop med själva hårvarukroppen. Och flera sätt hur den skulle kunna på något sätt gå sönder då. <laughs> Och i själva av det så skickade Samsung ett takedown notice till den här parten då som hade skickat telefonen till iFixit. Så iFixit i sin tur tog ner sin teardown av Galaxy Fold. Mm. Ja, för att de ville ha ett bra samarbete då med den här parten fortfarande. Så Samsung är i full damage control där också kan man säga. Och det var ju, inte, det var ju skitdålig damage control också. Ja, verkligen. Det är sämsta möjliga skulle jag ja, säga. men ja, det finns på internet. Alltså, det är bara att låta det ligga kvar, erkänna sin fuck-up. Korrigera det och skicka ny in till iFixit och titta nu har jag korrigerat alla fel. Exakt, så kan de göra något så här side-by-side. Side. Ja. Det skulle ju ge jättebra PR istället. Mm. Men nu istället, du äh, måste ta bort den här artikeln. Och man bara, okej, varför då? Det var ju så här telefonen skulle se ut innan den skickades ut. Ja. ja så. Äh, väldigt, väldigt, väldigt konstig historia. Uh, vi får se var det landar någonstans om det blir någon uh, Galaxy Fold nu tidigt i sommaren, om det kommer dröja till sensommaren innan den kommer ut. Och nu håller jag alla ögonen på Huawei Mate X också. Just det. För att eh, ja, det ju också, de var ju tänkt att bli den andra telefonen med vikbar skärm. Nu blir det den första. Eh, och eh, alltså de, designen på den telefonen, den ser ju objektivt mer eh, polerad ut. Ja, den gör ju det. Eh, men om den är bra, det får vi ju vänta och se. För när den visades upp först under CES var det eh, va? Ja, var det inte MWC? Ja, Mobile World Congress, i ja, Barcelona du såg man att det var liksom en liten, en liten bula på skärmen när den var utvikt. Ja, ah, det såg ju inte så jättebra ut. Nej. Det gjorde det inte. Och sen, alltså det, det är ju svårt att få till en böjbar skärmkonstruktion. Ja. Eh, så det ska bli kul att se om Huawei har liksom, liksom lyckats lösa det som Samsung föll på, eh, på olika sätt. Ja. Eller om de kommer sätta på samma problem och behöver dra tillbaka produkten. Exakt. Innan jag... lanseringen då. Innan, ja, innan lanseringen då får man mm. hoppas. Uh, jag tänkte att vi skulle avsluta, det har egentligen inte med, med Samsung Galaxy <kör> Fold att göra, men det är mobilrelaterat. Och Apple har ju varit i, i strid med Qualcomm ganska länge nu. Det har varit uh, olika rättstvister fram och tillbaka som handlar om att Apple har tagit patent och använt dem felaktigt från Qualcomm när det kommer till modemframställning och att de ska ha givit bort uh, företagshemligheter till Intel när de tillverkar sina 5G-modem bland annat. Men nu har de lagt ner stridsyxan och kommit fram till någonting här. Mm. Dels är det någon form av settlement med väldigt mycket pengar, så att Apple ska få använda Qualcoms patent. Och de har även tecknat upp ett avtal då att köpa kretsar från Qualcomm specifikt deras modem då. Det blir ju deras 5G-modem som de är mer eller mindre ledande inom att använda i kommande iPhones också. Eh, Nämnvärt där är att det kontraktet spänner bara ett antal år och att själva kontraktet att använda patenten sträcker fler år. är det tyder ju på att Apple själva håller på att arbeta på ett eget 5G-modem. Mm. Eh, för det tjänar de ju definitivt mest på än att köpa in från ett externt företag. Eh, och Apple har ju tidigare använt modem från Intel och de verkar inte varit supernöjda med dem. Nej, det har ju, det var ju vilken, var först med, vilken telefon var först med Intel 5G? Var det oh, iPhone 7? Jag tror att det var iPhone 7. Ja. Var det någon som hade bo, ä, ä, vissa hade Qualcomm-modem mm. och vissa hade Intel-modem. Ja, och där så fick de ju dels strypa Qualcomm-kretsarna som right. skulle ligga i paritet med Intels. Alltså för att varje iPhone skulle prestera likvärdigt. Ja. Det är rimligt. Samtidigt som det, det sades att Intels modemkretsar också drog mer ström. Ja. Och det här ska ju ha varit sägs ha i ihållande även kommande generationer av inte modemkretsar. De har aldrig riktigt, riktigt fått snurr på sin eh, modemverksamhet. Nej, alltså det Och de, de la alltså. ja, ner sin eh, 5G-satsning typ direkt efter att Apple och Qualcomm gick ut med sin settlement. Ja, det var ju som att de bara väntade på att det här skulle falla igen. De har jag ha hört om att det skedde förhandlingar bakom lykta dörrar. Ja. Och samtidigt så, när de har ett så nära samarbete med Apple, de är ensam leverantör, så är det ju inte så konstigt att de inte kan lämna en så viktig eh, kund som Apple i sticket utan Nej. att de vet att Apple har en ny kund att gå till. Visst, de skulle ju kunna göra det, då bränner man ju en bros i att duga. Ja, men så är det ju absolut. Och det verkar ju specifikt då vara 5 g utveckling som de lägger ner, mm. men att de kommer fortfarande ha vissa segment av 5G-utveckling kvar. Ja, de ska ju fortsätta satsa på infrastruktur. Just det. Det verkar mest vara 5G för alltså för bärbara eh, sammanhang. Som telefoner och så som de lägger ner. Ja. Medan ja. master och allt annat kommer fortfarande vara någonting som de arbetar med inhouse. Men de håller på att utvärdera det också tror jag. Ja. Eh, dock ingenting bestämt om de ska fortsätta eller yxa det också. Men det är nog ett viktigt område. Eller viktigt kanske inte. Det beror på Intel om de tycker att är viktigt eller inte. Men det är ett stort område. Det är det absolut. Och det blir ju bara större och större. Mm. Alltså det, jag menar 5G Uh, om det nu blir så bra som alla hoppas på så kommer ju det integreras i väldigt många olika typer av enheter också. Inte bara mobiltelefoner och bara datorer. Ja. ja, verkligen. Så det känns ju givet att, uh, att det dels kommer ersätta 4G i telefoner idag på sikt uh, och att det också kommer integreras i mer applikationer som du säger. Ja, precis. För att de vill ha låg latens, hög överföringshastighet. Liksom. Lite mer kritiska applikationer som fortfarande kan vara trådlösa. Då. Så uh, vi får se vad det leder någonstans. Här då, en av de stora grejerna från, från förra veckan mm -hmm. som kom som, från ingenstans. Typ den konstigaste avteckningen jag har sett. Eh, det var Wired som körde ut en, en ganska lång och matig artikel där de hade snackat med Mark Cerny som är hårdvaruarkitekt på, på Sony. Jag tror den här, hans officiella titel är systemarkitekt. Systemarkitekt, mm. det var ännu fluffigare faktiskt. Uh, och det handlar alltså om att, uh, att Cerny avslöjar en del specifikationer kring hårdvaran på kommande Playstation. Som man inte kallar för Playstation 5, mm. men vi väljer att kallar den för Playstation 5. Ja, och Next precis Generation Playstation. Next Generation Playstation, ja. Uh, NGP. Åh, oh. ja, det, okay. ja, det. är det den kommer att heta. NGP. Ni, ni hörde det här först. NGP. Uh, det har ju ryktats ganska mycket om vad som ska sitta i både nästa generations Playstation och eh, Xbox One, eller Xbox, eller vad den kommer heta. Liksom. Uh, och det är väl ingen höga att det är AMD som står för, uh, för kretsarna? Nej, verkligen inte. Uh, alla rykten har ju pekat mot att AMD kommer att stå för kretsarna i Sonys. Och Microsofts egen Phil Spencer har till och med stått på scen med Elisa Su och sagt att vi har ett jättebra samarbete och vi kommer fortsätta med det här samarbetet. Så han har inte bekräftat uttalat att nästa Xbox får AMD-kretsar, men han, han var så jävla nöjd så det <laughs> måste vara så. <laughs> Nej men alltså allting pekar åt det hållet oavsett eh, vad man kollar på för olika spekulationer och rykten och rapporter från analytiker. Liksom. Eh, ja och ska vi Ja, jag tänker, vi ska inte vara för långrandiga om Playstation 5. Vi kan ju börja med att plugga med att både du och Andreas har ju gjort en video på rundas runda en halvtimme. Mm. Där ni pratar om hårdvaran bakom Playstation 5 och där ni spekulerar lite i vad det här kan innebära för konsolen och sådär. Så den kan jag ju definitivt rekommendera er att kika på om ni är mer intresserade av det som skrevs i den här artikeln. Men vi kan ju dra i korta drag vad det handlar om för CPU-arkitektur, grafikarkitektur. Mm. Det Mark Sören, har bekräftat det är ju att det kommer vara arkitekturen Zen 2. Yep i den här kretsen som är till för NGP. NGP. Eh, Grafikarkitektur, det blir Navi med stöd för Raytracing. Just det. Ja. Och det var intressant. För då, nu har ni bekräftat att Raytracing, det går inte i med Navi. så får vi se om de gör det första generationen. Mm. Men det är någonting det har ryktats väldigt mycket om att då, om det kommer att vara i sina kommande grafikkort. Och eh, en av de största uppgraderingarna därutöver, det handlar ju fortfarande om en stor uppgradering när de går från Jagar-kärnan till Zen 2 en mångfald i jag knipstande egentligen. Nej. Men den största uppgiften tycker jag det är lagringslösningen för att skulle mm. den levereras med en SSD som standard. Ja, just det. Och enligt Mark Serney så blir den två gånger snabbare än någon av SSD för PC idag. Och många har dragit slutsatsen att eh, den enkla förklaringen är att den använder gränssnittet PC Express 4.0 som är dubbelt så snabb som 3.0 i dagens SSD. Fast det känns ju lite ologiskt, eller hur? Jag menar bara för att du får mer bandbredd så betyder ju inte det att systemet blir snabbare. Nej, Gud nej. Men kollar man på specifikationsbladet ja, så är ja, så så dubbelt snabbt. Bang, snabbt. Ja. Ja, så egentligen, om man om man, om man tolkar det, man skulle kunna tolka det han sa på det sättet också. Att, eller, teoretiskt sett skulle den kunna vara snabbt. Mm. Men ja. alltså, allting är ju bättre än att det sitter en 2,5 tums mekanisk hårddisk och laddar spelen ja. så... Och där hade de också ett äh, jättebra exempel. Uh, han visar ju när journalisten på Wired, tror, mm. tror jag, uh, laddningstider när de gick från en en bana till en annan i, i Spider-Man, Playstation 4. Och på ett äh, Playstation 4 så var laddningstiden 15 sekunder. Och på ett Playstation 5, den är bakåtkompatibel förresten med Playstation 4-spelen. Så var laddningstiden 0,8 sekunder. Det är jävligt stor skillnad. Ja. ja, och just laddningstider, det är ju det som jag stör med allra mest på en spelkonsol. Yep. Speciellt om man spelar typ Destiny, något MMO-spel. Öh, ja, så man sitter och väntar i två minuter på att det laddas. Alltså, vissa spel är ju verkligen helt absurt i laddningstid. Mm. Mm. Och så finns det vissa flaskhalsar med att en långsam lagringsenhet också om man tittar på eh, alltså själva prestandan i, i spelet. Ja. De som är Spider-Man så hinner ju, hinner ju inte konsolen riktigt med att ladda in alla texturer. Just det. För att gå liksom för fort, och så mycket som ska laddas in. Ja. Och det är också en sån grej som man löser genom att integrera en SSD som standard och att utvecklarna vet att alla Playstation har en SSD i sig. Exakt, och det här är ju ett, ett allmänt problem när det kommer till, det finns ju en ganska stor trend med just open world-spel som är extremt stora då måste man ju strömma innehållet liksom mm. från hårddisken och ladda in det. Det går liksom inte att lagra allting i ramminnet om man säger så. Det finns ju bara så mycket ramminne. Ja, exakt. Uh, så det kan jag tänka mig bli en enormt lyft för spelkonsolerna där det kan bli mycket popping och sånt där annars, och mm. sämre detaljer och så vidare. Jag hoppas att Microsoft tar uh, samma steg också. Det får man väl ändå hoppas att de gör. Mm. Så det, jag menar, SSD-priserna går ju nedåt. De är ju dyrare än mekanisk lagring, absolut. Men om man tänker på, såna här, på en premium-spelkonsol så, så tycker jag ändå att det ska finnas SSD på nästa generation. Alltså en terabyte, de kommer ju snart finnas i kronor. Ja. Uh, och Sony som är ett stort företag kommer såklart kunna få jättebra volympriser. Så jag tror inte det är helt orimligt att det kommer släppas två varianter av Playstation 5 med en terabyte och även 2 terabyte. Precis. Bara två 2 varianten kostar 100 USD mer. Yep. Uh, det tror jag absolut är möjligt. Och så till priset så har Mark Cerney sagt att... Vad uh, att, att, att priset kommer ligga... Det, gamers kommer inte ha något problem att betala för det med tanke på feature-setet i exact. princip. Så det han säger är ju att den kommer bli dyrare än Playstation 4 Pro, tycker ja. jag. Sen hur mycket dyrt återstår att se? Jag tror inte de vågar gå för högt i pris efter exempelvis Playstation 3. Nej, för den började vara på typ 599 någonting. Ja. Om inte minns väl. Och det var ju väldigt mycket pengar. Jag, jag lägger mina pengar på 499. Ja, det, det låter som en rimlig... Det är så precis det. den här smärtgränsen. Mm. Och över det så blir det såhär, det är lite för mycket. Ja, men 499 för standardvarianten ja. och 599 för en variant med mer lagringsutrymme. Yes. Ja men det tycker jag låter rimligt. Det tror jag på. Hå! Får vi se om det Uh, någonting som kanske inte är fullt lika next gen. Uh, titta på den här videon för övrigt med, med Jakob och Andreas. Uh, väldigt matig och man går in lite mer på, på djupet. Om, ja, vi, den, vi länkar den där den där nere, precis. Uh, Microsoft har ju snackat om att släppa en Xbox One S utan optisk läsare. Mm. Den är nylanserad. Den här All Digital Edition, eller SAD som vi kallar den för. SAD Edition. Sad edition. Uh, det är en Xbox One S utan optisk läsare. Ja. Det är faktiskt inte så mycket mer att säga om den än så. Den bundas med, med tre stycken spel, det är Minecraft, Forza Horizon 3 och eh, Sea of Thieves. Mm. Eh, vad var riktpriset? 2004, kronor? Eh, ja. ja, och det är ju 500 kronor under en vanlig Xbox One S. Och det som jag, alltså, det är så mycket fel med priset. Ja, det, det... Det finns stora problem när man introducerar den och man samtidigt på sin egen webbplats kör en kampanj på Xbox One S med en Ultra HD-läsare mm. integrerad som kostar 400 spänn mindre. Det är bara okej, okay. hur tänkte ni här? Ni måste ju åtminstone ta bort den kampanjen i sådana fall under ja. tiden som ni lanserar den här. Det blir ju jättekonstigt. I alla fall på sin egen webbplats. Ja, det är jättekonstigt. Och tittar man ut i handen, jag menar nästan var och varannan butik kör ju kampanj på bandlar med Xbox One S med optisk läsare. Mm. De ligger strax över 2000 spänn. Det är spänn. Liksom var en riktpriset ligger, om du kan köpa den i butik för 2 2, 2 3 då är det fortfarande ett bättre köp än det här all Television. Då skulle jag kunna säga så här, den här är faktiskt mindre för en egen optisk läsare. Men det är fel. Ja. Den här har exakt samma storlek som vanliga Xbox One S. Eh, skillnaden är att den här är 4 mm kortare på djupet. Men det är det samma dimensioner. Ja precis. Jag har för mig att det var Austin Evans på YouTube som hade lyft på skalet på den. Och det var bara typ, här är ett stort hål där den läsaren ska vara. Och så var det typ en tom port där man kunde koppla in sladden. Mm. Ja, spännande. Ja alltså det, det, det är en jättekonstig jätte lansering. Och sen även om vi tittar på, om vi räknar bort alla kampanjer och kollar på priset, alltså rekommenderade priset. Ja. Alltså en 4k blu-ray läsare. Ja. 500 kronor extra. det är ju inte så mycket. Nej. Det är ju inte det. För mig så är det helt jättegivet att köpa den istället. Ja. Speciellt om man faktiskt kan använda fysiska spel. Man kan låna spel av en kompis, stoppa i. Ja. Man kan ta tillbaka och lämna bort det. Precis. Men, och sälja vidare. <laughs> Men det här är liksom, nu är man låst i en digital spelbutik om allt vad det innebär. Och, nej, alltså jag, jag tycker den här borde, den här hade behövt legat typ vid 100 USD under eh, Xbox One S. Ja. Ja, men jag, jag tycker att 50 USD eh, tog för lite för att den här ska ha en plats på marknaden. Ja. Ja, jag ser det inte överhuvudtaget. Sen resten. får vi se om Microsoft har räknat på det här. Att det, liksom det här. Vi säger sen om, om den här kampanjen skulle försvinna så ligger den 50 dollar under. Eller så där. Mm. Och så har de räknat på men folk, hur psykologin fungerar hos, hos folk som inte är entusiaster. Liksom. Den här är 50 dollar billigare. Då köper jag den. Det är så här. Ja. Och de kanske, men samtidigt, när man tar bort den optiska läsaren, då tar man ju också bort lite av det här som vanliga människor är ute efter. Mm. Men jag tycker mer att det här all digital-grejen känns mer entusiastfokus. Ja, egentligen. Ja, så på så sätt så känns det också väldigt konstigt. Men man kan ju hoppas från Marks sida i alla fall, att någon har räknat på det här och tänkt till. Mm. Eller sådana här kampanjer, konsekvent kommer att kosta under 2000 000 kronor. Ja. Eller typ 199 USD i USA. Något. Precis. Men ja, ah, alltså personligen, jag tycker 50 USD, är på tåg för liten skillnad för att den här har ett existensberättigande. Ja, men verkligen. Uh, sen har vi den sista aktören här i tre enheter med spelkonsoler. Och det är Nintendo, vi har snackat lite om tidigare, att, de, att det tyds ju på att det blir någon form av omvampad Switch framöver. Uh, kanske till och med två modeller. Mm. En lite mer högpresterande och, och en billigare variant. Uh, och det som har kommit fram nu, det är lite olika uppgifter som snackas om egentligen. Dels så snackas det om att den här högpresterande varianten kommer skjutas på lite i tiden, kanske mot slutet av året eller någonting. Medan den här billigare varianten eventuellt då kan komma att lanseras någon gång under sommaren. Uh, och där är det fortfarande lite oklart, för det kommer ju en ny nyhet idag om det här. Och det, och det är från uh, Int uh, Intels ja. Uh. Uh. Nintendos egen vd säger att det kommer inte lanseras på E3. Viktigt för sig utsluter ett lanseringsfönster på typ fyra dagar i juni. Ja, exakt. Så det kan ju fortfarande vara någon annan dag på sommaren. Det vet man ju inte. Dagen Exakt. Och det dyker ju hela tiden upp mer uppgifter om den här billigare switchen. Från början var det att de har tagit bort möjligheten att docka den till en TV. Och sen de senaste uppgifterna nu talar för att det faktiskt går att docka den till en TV. Så man vet inte vem det är som har rätt. Mm. Eller inte. Det kan ju vara så att de inte skickar med dockan exempelvis. Ja, det de visste ja. Och de också tar bort touchskärmen som ändå kostar lite. Precis. Som känns ganska mm. För det onödig. Och det som också har sagts om är billigare är att den ska gå in som en, eller den kanske inte kommer göra det officiellt, men att Nintendo själva ser att man ersätter det till 3DS. Som börjar bli till åren. Men eh, vi får se vad den här landar på i pris, alltså 3DS och 2DS. De säljer ju för att de är billiga eh, just nu. Ja. ja, men så är det absolut. De skulle behöva i princip fasa ut dem och säga, nej, finns det finns inte att köpa, köpa längre. vi släpper ja. inga spel heller, så nu måste vi köpa en Switch. Ja, exakt. Men så är det ju. Men du är intresserad av att köpa en Switch, men nu måste vi vänta på, på den nya versionen. Ja, precis. Ja. Men är du intresserad av den billigare eller är du intresserad av den dyrare? Alltså den high-end-varianten eller den här... Alltså dyrare är roligare. Det är ju det, eller hur? Men eh, sen får vi se när och om den kommer. Ja, precis. Och hur pass den här nya billigare, om den, hur pass nedskalad den är. Mm. Den kanske, kanske är jättebra. Tänk om det är som nuvarande Switch, fast med ett kickstand. Som funkar? Ja. ja det vore ju helt otroligt. <laughs> ja, den vill man inte använda nu. Det är typ så man ställer upp den och så. Ja, jag kommer ja. ihåg när vi fick hit Switch eh, innan lansering mm. och jag och Kenneth lekte med den. Ja. Och sen så bara... <laughs> där gick den av. Ja, men lyckades trycka dit den igen. Det var så jävla umtåligt. Ja, det känns som en efterkonstruktion, där mm. kickstandet. Vi behöver kickstand, med vi den här. Ja, nej men, alltså mina körplaner för Switch, de håller jag på lite till. Ja, jag tycker det låter som en alldeles utmärkt idé faktiskt. Eh, nästa rubrik är Diskussioner. Vi försöker lyfta en del innehåll från forumet på framsidan som vi tycker är intressanta. Mm. Och det dök upp en väldigt intressant tråd eh, om att spela på Linux. Eh, och det är ju faktiskt en, en evig kamp kan man säga, som har blivit bättre och bättre med åren. Det har kommit lite olika sätt att exempelvis använda sig av GPU pass through från en virtuell maskin i Windows körande direkt in i Linux. Eller så kan man använda sig av exempelvis Steams Proton som, som emulerar då så man kan köra Steam-bibliotek i begränsad upplaga då givetvis, eh, i Linux. Mm. Eh, och, och då finns det då en, en medlem som har startat den här tråden och har prövat massa olika grejer och det är fler som har bidragit till den tråden och gått igenom och, och berättar om sina erfarenheter hur det är att spela på Linux. Och, och vilka kompromisser man behöver göra, eller kanske inte finns några kompromisser alls med vissa spel. Mm. Det är väldigt liten prestandaskillnad mot att köra det direkt i Windows mot att köra det då, via någon form av omväg då i Linux. Så är ni intresserade av det tycker jag att ni ska hoppa in i den tråden, och om ni redan spelar på Linux får ni gärna bidra med era tips i den tråden. Ja. Tycker jag. För jag är jätteintresserad själv av att testa att spela på Linux. Mm. Det skulle, jag tror det skulle vara kul som ett uppslag till någon form av artikel från min sida som är helt värdelös när det kommer till Linux och allting runt omkring. Jag har noll och inga kunskaper där. Jag testade för några år sedan, ja. för det skulle vara så jävla enkelt. Just sen går man bara in i terminalen och skriver in det här och det här och sen så... Jag satt faktiskt med det där i två, tre dagar. Ja. Jag fick några spel att köra, okej. Okay. Men sen gick jag, på, gick jag tillbaka till Windows. Ja. Precis. Trygg mark. Exakt. Nu kommer alla där, där ute var är så jävla dåliga. Linux. Jag tror det här var typ 2011 12 kanske. Det har ju blivit lättare med de senaste distributionerna, liksom, som är lite mer, mm. lite mer nybörjarvänliga, eller man ska säga, för oss noobs. Eh, utav diskussioner har vi även Throwback Thursday, varje torsdag, konstigt nog. Som en del i vårt 20 årsfirande Exakt. Uh, och det har blivit ett en av mina favoritinslag varje vecka. faktiskt, mm. för Det är väldigt kul. Ibland kan det vara lite jobbigt när man inte hittar några bra uppslag. Bara, vad ska vi skriva om? Det här skittråkiga grafikkortet som lanserades för tio år sedan? Mm. Nej, det kan vi inte skriva mm. om. Men till slut lyckas vi nästan alltid hitta någon form av intressant produkt som lanserades just mm. den veckan. Man får gå tillbaka i tiden bara. Man får göra det. Och till slut hittar man det. Uh, för uh, snart två veckor sedan så introducerade AMD sin första Optron-processor med arkitekturen Sledgehammer under huven. Och det blev ju deras första processor med 64 bitars stöd också. Eh, en väldigt, väldigt intressant lansering som också satte enorma spår på hårdvarumarknaden för just den här eh, förlängningen av X86 som AMD implementerade med AMD64. Eh, den kommer att användas av Intel senare också. Mm. Eh, för Intel hade ju sin Itanium CPU som använde sig av en helt annan förlängning. Och problemet där var att om, om man ville vill köra vanliga 32 biters x X86-program så var man tvungen att emulera dem till väldigt, väldigt låg prestanda. Eh, och det var många företag där som ville ta steget över till 64-bit men de ville inte ha eh, den här prestanda-impacten på sina gamla applikationer som inte var skrivna av 64-bitars. Så Optron blev ju en riktig jäkla hit när den kom. Mm. Det, och den plockades ju upp starkt av eh, både, ja, främst då företaget som det är Optron, men den, den kom ju även i Atom 64 senare, den här arkitekturen. Eh, så Optron, den fick en marknadsandel på servermarknaden upp mot 25% i sin heyday om man säger så. Ja. Det är rätt flippat egentligen om man tänker på det nu. Ja verkligen, ja. nu är den ju obefintlig. Ja. Nej då, de har ju faktiskt kommit upp till typ ja, fem de. ungefär. Ja, exakt. De klättrar ju fortfarande i, i samband med att man faktiskt har bra produkter igen. Ja. ja men Sledgehammer, var ju kul, det var kul också deras 64 förlängning som blev spiken i kistan för titanium. Det var ju det, precis. Så Intel de, de skifflade ju om där helt enkelt och implementerade sin egen version av a 64 mm. uh, Och körde itanium lite parallellt, men eftersom det var egentligen ingen som ville köpa itanium så var de ju till slut tvungna att lägga ner den kretsen. Så, och jag menar, Sled och allting som kom därefter med Atom 64 och alla iterationer på den med flerkärniga CPU-er. Det, liksom, det var ju extremt hett under stora delar av, uh, ja efter millennieskiftet egentligen. Fram tills mm. Intel introducerade Core 2 med Conroe så var ju är en dominerande kraft där kan man säga. Och bland många entusiaster egentligen också ett självklart val. Ja, precis. Jag, menar, jag skulle inte rekommendera att en interprocess till någon överhuvudtaget under den tiden eh, fram, tills, eh, ja, fram tills Conroe egentligen skulle jag säga. Mm. Så, så det, det tyckte jag var jävligt häftigt under den tiden. Och det var många som köpte de här billigare optron cpu erna eh, som man kunde sitta i en sockel och överklocka dem. Ja, det var de här 180, 180. Eller Precis, 165-145 fanns De det också. Ja. Alltså ja. Väldigt populära. Uh, gick ofta att få De hade oftast väldigt bra överklagningspotential. Mm. Riktigt schyssta ur faktiskt. Så, äh, väldigt kul till, verkligen. Uh, den andra Tharbeck Thursday, är också AMD-relaterad. Det var för sex år sedan när AMD, efter väldigt mycket om och med, lanserade sitt grafikkort Radeon HD7990. Vilket var en uh, sån här dubbelmackalösning med två GPUer ur Tahiti XT-familjen, det vill säga samma GPU som satt i eh, Radeon HD7970, mm. en populärt grafikkort. Och redan vid lanseringen av 7970 i slutet på 2011 så snackade de om att vi ska göra en dubbel-GPU-variant av det här. Men sen under 2012 så hände inte ett skit. Och kortet kom aldrig, Nvidia hinner lansera Geforce GTX 690, har det här snabbaste WGPU-kortet på marknaden. Sommaren kommer och helt plötsligt börjar partytillverkare presentera sina egna kort. Typ uh, Powercolor visar upp Devil 13, uh, Asus får storhetsvansinne och tar fram det här RS2-grafikkortet med vattenkylare, det är typ så här stort. Men uh, AMD säger fortfarande ingenting. Och sen i slutet på sommaren så säger uh, de att vi drar ut pluggen, vi kommer inte lansera HD7990, det får partytillverkarna göra. Men sen, 2013, gör ja, de om det värsta helanvändningen och bara ”Nu har vi hd 79 Man ”Men ni la ju ner den”. Än, ”Vi har ett nytt kort, nytt kodnamn också”. Och så lanserar de den eh, våren 2013, eh, ett år efter det skulle lanseras från början. Eh, ja, alltså det var ju ett snabbt grafikkort när det släpptes. Mm. Eh, däremot var det inte lika snabbt som två stycken HD7970 eftersom de var tvungna klockan klocka ner kretsarna så pass mycket för att hålla sig inom TDPn för grafikkortet, var för att hålla sig inom P6 standardens specifikationer. Uh, dessutom, vilket vi märkte nu när vi prestandatestade i efterhand, så coil är som en jävel. Ja oh shit, det lät som att, att en fläktmotor hade skurit sig. Ja exakt, Och då, när folk, jag bad de andra i redaktionsrummet, bara, hör du coilwine? Nej jag hör inte det. Så stoppade jag fläktarna bara, men du stoppar ju fläktarna. Ja ah, det där är coil <laughs> Coilwine lät liksom betydligt mer än fläktarna. Mm. Jättekonstigt. Prestandan håller ändå än idag om man, tittar på typ, om man bara tittar på rena FPS-siffror så kan man spela 1000 1080p med 60 fps. Problemet är att det här kortet har extremt mycket microstutting, vilket jag upptäckte. Och det var ingenting jag tänkte på när vi körde 295X2, som flöt mycket bättre. Mm, just det, var ju. Ja. Så jag vet inte om de har lagt ner optimeringarna där helt enkelt. Det kan ju vara så. Det kan ju vara så. Och sen är det ju Crossfire också. Det stödet finns ju inte i alla spel längre. Mm. Så då måste man ju leta efter det. Men det är också en väldigt det är kul att komma tillbaka till HD7990. Det fick ju ingen utmärkelse när vi testade det då. Just för att det var väldigt dyrt. Det kostade runt 10 000 kronor. Det hade de här tillkortakommandena med väldigt hög ljudnivå på grund av coilwine och lite annat. Så, men ja, det var väl inte jättemånga som köpte det heller. Nej, jag tror inte det. Va? Nej. Eh, speciellt inte med tanke på att det kom så sent. Nej, precis. Det var ju det. Folk hade redan köpt sina dubbel-GPU-lösningar från andra håll. Mm. Kan man säga. Men det var den sista grejen vi hade här. Sen har vi lite saker som är på G, saker som har hänt under veckorna som har gått. Eh, dels är det ju Gurras frågor, vilket är ett, en grej som, som Gustav Höglund som ni kanske har sett någon gång snurra runt på FZ, det var som tog bort deras framsida bland annat. Han är med i deras talkshow Fräcka Freda, ibland, han är från Norrland, väldigt trevlig kille. Uh, han brukar springa runt och snacka med oss ibland och prata om, och fråga oss om datorgrejer för han, han är intresserad av sånt. Men han har inte så mycket kunskap om det sedan tidigare. Mm. Så det blir mycket så här nybörjarfrågor. Och sen kommer han på, men kan vi inte göra en videoserie där jag ställer dumma frågor till er? Bara, äh, det låter ju skitkul. vi provar. De dumma frågorna här, alltså de är ju inte dumma egentligen, det är ju så här nybörjarfrågor. Men som för oss, och för många av er som kollar på det här, är jättedumma. Ja. För att det är självklarheter. Precis. Och det är jättekul också att stå med någon som ställer de här frågorna som man verkligen får tänka till. Så här, men ja, det är ju så här. Det är sånt man inte får prata om varje dag. Mm. Hur funkar det där egentligen? Ja, det har inte jag tänkt på på jättelänge. Nej, verkligen. Så än så länge har du rullat ut två stycken segment kan man säga. Ett om datorchassin, där jag står och snackar om datorchassin. Och ett som rullar ut precis nu om moderkort, mm. där Emil står och snackar om moderkort. Sen har han redan spelat in ett segment om bildskärmar med Thomas. Du ska prata processorer. Ja. Så får vi se om jag ska snacka lite GPU-snack också med, med Gurra framöver. Så blir det, det blir en, en hel jävla serie helt enkelt. Mm. Jättekul. Så får vi se var det landar någonstans och hur många fler dumma frågor han har. Kvar. <laughs> <laughs> ja, i testlabbet också så håller vi på. Har vi, vi Tidigare i vintras så körde vi lite ansökningar om att få lite förstärkning på frilansfronten och testa lite produkter som vi vanligtvis inte testar här på redaktionen. Uh, och nu har vi tagit in lite folk. Uh, första testet rullades ut igår. Uh, ett gaming headset då. Mm. Det är Jesper som kommer att axla lite ljudtester framöver. Får vi se vad vi ska skicka för produkt härnäst. Jättekul att ta igång där. Sen har vi även uh, två ytterligare frilansare på GM med bärbara och uh, Uh, nätverksutrustning uh, som NASar och router och så vidare. Det ska bli väldigt kul att se. Och så har vi en fjärde för en till produktkategori. Just det, det uh, har vi ja. Som vi kanske kan ta upp i ett senare tillfälle. Det kan vi göra. När det är mer, när det är mer konkretiserat. Ja, annars är det, det är väldigt mycket upptakt nu till att uh, vi ska flytta. Uh, vi har sagt det tidigare men vi kommer ju lämna det här kontoret nu och flytta mot jag tänkte säga nordligare breddgrader, men jag vet inte vilket väderstreck vi ska flytta åt. Det stort, jag ska vara ärlig, en bit härifrån, det är fortfarande inne i stan. Eh, och det innebär att vi ju håller på att rensa ut lite grejer, vi kan inte ta in stora grejer. Så typ chassirestationerna är lite on-hold fram tills vi har flyttat. Mm. Vi har flytt och mycket, mycket tid också går åt till packning och rensning här. Det är ju så. Så i mitten av maj så ska vi härifrån då. Så det är, det är lite sånt som vi håller på det är upptakten till det och sen är det väl upptakten till Computex som är bara en månad bort nu. Mm. Och det är bokningar av möten och, få all, och se ihop allting så vi hinner med att se allting helt allt enkelt. Mm. Ja. Och det blir, det blir jag, Jakob och uh, David Krist som bland annat är testpilot, frilansare, moderator. Jag vet inte vad han inte är längre faktiskt. Han är nog allt. Han är allting precis. Som för första gången ska få se förträffliga Taiwan. Mm. Det blir en väldigt kul upplevelse kan jag tänka mig. Verkligen. Ja. Men det är väl egentligen det som händer just nu faktiskt. Ja, jag kan ta upp en liten blänkare om att eh, jag håller på att kika på vår medlemsträffar i Meet Geek eh, och hur vi ska ta det vidare nu framöver. Eh, en del som kommer inom en snar framtid är att vi kommer släppa en, en roadmap. En roadmap? En roadmap ja. för de kommande 12 månaderna. Där vi listar vilka, antingen blir det städer eller så lite fluffigt, eh, regioner eller liksom landskap vi ska, vi ska besöka. Så alla vet att amen, om nio månader så kommer, kommer vi hit. Och så kommer ni också se väldigt tydligt vad vi inte kommer om någon av er vill droppa ett initiativ för att ni inte orkar vänta. Eh, bland annat, så är det lite, lite andra grejer runt omkring. Men eh, vi tycker att det här är jätteroligt och mm. vi tror på konceptet och vi kommer att eh, utveckla det vidare. Ja, och stort tack alla ni som kom till Stockholmsträffen för två veckor sedan. Verkligen. Det var sjukt roligt och det var extremt mycket folk som kom dit. Det var ju rekord i folkmässigt. Om man säger så. Ja, 60 pers vart vi. Ja. Och eh, tack alla ni som hängde med senare också. Ja, eh, tack så jättemycket. Jag mådde så bra dagen efter. <laughs> <laughs> ja, det var kul faktiskt, mm. verkligen. Så det hoppas vi att det blir fler, mer av i Stockholm också. Kanske lite lättare att svänga ihop här också. Ja, men det känns som att vi, kommer, att vi behöver få ihop lite mer halvspontana saker i Stockholm. Ja, jag tror men vi ändå har kontoret här också så är det ju rätt rimligt att vi kan göra. Det känns som det faktiskt. Ja, men med det sagt så tror jag att vi hinner med en sista fredagspanel innan vi flyttar. Så ni kommer få se den här studien någon fler gång. Mm. Sen är det dags att riva den och bygga upp den på nytt. Och då blir det någonting annat som kanske ser liknande ut, eller så gör det inte det. Jag vet inte faktiskt. Jag planerar det också. Det är Studio 2.0? Eller 4, 5.0? Någonting. Studio 2.0 plus plus. Plus plus, precis. Ja, Det vi. lägger till plus efter varje flytt. Ni får en jättetrevlig helg, så ses vi igen om två veckor.